control my mind. Whispered goodbye as she got on a plane, never to return again, but always in my heart. Nej, inte dåligt. Jag kan säga att den här koreografin kanske inte är heta så jag har hört, men och den är lite iskall så där, men det lär väl värma upp veterinärerna. Ja, men det gör inte så mycket. Nej. Det gör inte så mycket. Det gör inte så mycket. Okej, det var skitbra. Jag måste säga. Däremot måste jag. Oj, vilken styrier. Nej, men så här, din röst är så extremt radiovänlig och så jäkla modern. Och det är det jag måste säga, för en låtskrivars skull så ser du liksom så här in i studion och gör liksom en, liksom bara jobba. Ja, men vänta nu, studion får du ta sen, för att nu står du på en jättestor scen, du har en väldigt stor publik och vi kan inte bara vifta bort det här scenspråket hur som helst, utan det måste faktiskt tas upp här nu, Braji. De här sidostegen, små promenaderna, de måste bort nu. Du hade stunder där du verkligen liksom blingade till, men alltså du måste ju underhålla från start till slut, eller hur? Det är Brajis fördel dock, du står och lyser och det gnistrar om dig. Ja, han njuter väldigt väl. Han njuter väldigt väl. Jag tycker att han har.